Katarina och jag och Pors och Leo, vi är på Vinstres smådjurshälsan här i Vinstres. Och våra pudlar ska simma och vi har en fotograf med oss som kommer, eller en filmare här som kommer att hjälpa oss. Ska jag hjälpa till? Nu kan vi ta en annan.
men jag har bara väl innan då, innan du har jag det. Vi ska ta hand. Ja, vi har. Kom då, men. Vars? Det här är så kikant. Det är ju mattigt, det är ett.